Det spelar ingen. Va? Nej, det du har ju fisk. Nej, men jag tänker på att det är kul att se hur länge man fightar den. Ja, ja. Ja, det ser ju hur länge. Är stor den här? Ja. Jävlar, vilket spöberg. Ta det lugnt. Jävlar vad den kör ut lina. Ja, den är uppe och hoppar. Jag står kvar där du är. Du kanske får gå efter den snart. Ja, nu kommer han. Han tog en runda där liksom. Riktigt tung gung. Ja. Fan vad cool. Ja, den här är kämpestark. Jag tror det är riktigt fin fisk. Jävla tyngd. Riktigt stor alltså. Får. Oj, den är fin. Kommer med dig då? Ja. Oj, den är stor den. Kommer som en haj. Oj, det är en stor hanne. Va? Ja, det är en stor blank hanne. Det är en blank fisk. Vad säger du? Ja, fy fan vilken fyr det är alltså. Han väger en 12 kilo. Ja, jävlar vad fet den är alltså. Ja, vad stark då. Ja, fy fan vilken fight alltså. Vilken jävla vacker fisk. Har du inte lägga ner på knäna? Ja, han är tjock. Vilken fisk! Ja, fantastiskt!